ytmässigt så, om man säger det, så kallad footprint, så jobbar vi hela tiden med att göra dem så yteffektiva som möjligt. Och i stort sett alltid går det att hitta en yta på industrin där man då kan placera de här olika typerna av mobila panncentraler. Och det är ju det som är den stora fördelen också, att de byggs i verkstaden, helt färdiga och ställs dit. Man pluggar in dem och startar dem och börjar leverera energi. Så för kunden så är det en stor vinning i att man stör inte på plats. Och för oss är det att vi kan bygga den helt färdig i verkstad och göra alla avprovningar så att det är... Så när man köper en bil så vet man att den fungerar, den är avprovad. Hade man byggt en bil hemma i garaget så är det rätt så mycket jobb med innan man får den att fungera med att alla avprovning. Så det är en stor skillnad på det arbetssättet som vi har gentemot kund. Och framförallt också en stor fördel för kunden, just tidsmässigt. De behöver inte lägga ner så mycket egna kostnader i projektet, utan det är som du säger, när den kommer färdig och vi integrerar den ofta också då in i processen eller så. Så att det är en väldig fördel. För det skulle ju vara min första fråga, gissar jag, som industriföretagare. Hur mycket plats behöver ni? Hur lång tid tar det att bygga? Och hur snabbt är jag igång och helt integrerad så jag kan gå upp i min fullskaliga produktion igen? Det är alltid lite svårt att prata om just leveranstid, för det kanske ser lite, men det vi ser är väl att vi kan nog halvera leveranstiden gentemot att platsbygga en anläggning. Så att ungefär någonstans halva tiden skulle jag tycka. En annan stor fördel också med det här modulsortimentet är att vi kan göra mycket innan vi får en beställning. Vi kan förproducera en stor del av projektet, vilket kortar ner ledtiden för projektet mot kunden. Vi har det snabbaste projektet, vi når nere på en bit under halva tiden mot vad det normala fall tar. Och då blir ju frågan, vart producerar ni era anläggningar? Vi producerar dem nere i Blomstermåla, där vårt huvudkontor ligger. Och där expanderar vi också utifrån då liksom hur mycket vi säljer. Så att ja, Blomstermåla är det där vi producerar just nu i alla fall. Sen får vi se, det kan expandera på andra ställen också då. Mm.